Telias infrastruktur på både 4G och 5G täcker nästan hela landet idag. Men det finns områden som inte täcks av radionätet. Och vill man då koppla upp fordon så finns helt enkelt inte infrastrukturen på plats. Och då måste man förstärka den för att få remotstyrda fordon att fungera på ett säkert och tillförlitligt sätt. Idag har vi testat att använda 5G-teknologi som är upphängd i en drönare. Den här drönaren drar upp en radioantenn på en viss höjd och då kan vi skapa 1-3 kilometers täckning där täckning normalt inte finns. Det möjliggör att man kan köra en skogsmaskin på distans. Det vi har testat här idag, det har också gjorts över satellit. Där vi då har kopplat upp internet för att kunna remotstyra den här maskinen över en satellitförbindelse. De stora fördelarna med fjärrstyrning är att man slipper ha en förare i maskin. I konventionella maskiner som styrs med förare i hytten, de utsätts för väldigt stor belastning av helkroppsvibrationer som är direkt skadliga. Och att man i framtiden kan plocka bort hytten på maskinen och göra dem lättare så det blir mindre markpåverkan. Möjligheterna med den här typen av lösning det är just att skogsindustrin kan utveckla sin digitalisering. Man kan skapa nya typer av arbetsprocesser, man kan föra tillbaka data mycket tidigare i sin produktion, man kan öka sin produktion och man kan också gå över i elektrifiering av skogsmaskinerna på sikt. Men det är inte bara skogsindustrin som har det här behovet, utan vi ser det här behovet inom jordbruket, inom nybyggnationer och även i krisområden där man behöver infrastruktur där den inte har byggts eller där den har raserats. Det här projektet startade som en fortsättning på ett tidigare projekt där vi har kopplat upp fjärrstyrda virkeslastare på timmerterminaler. Och där såg vi att en robust uppkoppling var absolut nödvändigt för att det här ska funka. Mittuniversitetet har i det här testet analyserat data ifrån maskinerna och ifrån uppkopplingen för att se hur bra det här fungerar. Nästa steg efter testet kommer att bli att vi kommer jämföra det här resultaten med andra tester. Till exempel med helt markbunden teknik och se hur långt de olika teknikerna kommer i prestanda och i täckning.